Så tar in ni skallar också, Peppe. Nu då? Åh, oh, fy fan! Killen vet du, så jag är så dålig i magen vet du, och sen så kommer han att säga, igår käkade jag 1,5 kilo räkor och 1 paket kräfter. Det kostar man en dålig mage. Vissa år har ju bara gjort här. Fem. Vill du göra det? Janne, hur länge spelar vi idag? Halv två. Halv två? Två. Hej. Det var att på ja, på håret, är du? Det gick bra, eller? Ja, visst, absolut. Hallå, hallå! Hej, hallå, hallå! Hej! Vi river murarna och närmar oss varann. Vi bygger upp något nytt som inga andra kan. Den tomhet som jag kände, den finns inte längre kvar. Vi vet vad som än händer och vad vi har. Världen utanför, vad bryr vi oss om där? Det brinner inom mig som det aldrig gjort förut. En tomhet som jag kände, den finns inte längre kvar. Vi vet vad som än händer och vad vi har. Världen utanför, vad bryr vi oss om den? Lite lätt stressad situation här nu. När julfön har pajat. Och gubbarna redan står på scen. Visst. Vi fortsätter med bit till. Bra titel. Ung och vild. Nej! Det här också. Det är mycket nu. Devil.
får inte slösas bort. Ja, det ska jag visa. Det ska visa. Se hur fan hon är. Lill och säger kom igen. Sitta här och deppa jag. Peter Samuelsson! Ja! Tack för det.